Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är mitt uppe i att ta vara på sommaren. Jag är ute med båten, träffar kompisar och bara mår och tar vara på dagarna. Så att det är därför det inte riktigt varit jättepryda med YouTube. Och sen så är det liksom så att folk har väl annat för sig än att kolla på YouTube också. Så att på sommaren så tar jag det lite lugnare med YouTube. Och jag uppdaterar jättemycket på Instagram, följ mig där och så. Men jag ska ju givetvis lägga upp på YouTube också, men bara inte lika mycket kanske. Men idag så tänkte jag i alla fall göra en liten haul-video. För att det var någon helg sen så var jag med kompisar i Kalmar. Och det var supermysigt, vi var där över en natt och gick på stan. Och handlade lite så här, shoppa och bara hade det supermysigt. Och jag kom hem med lite saker som jag tänkte att då kan jag ta och göra en halvvideo på det. Och nu sitter jag på balkongen för att det är så himla kvavt. Så att jag pallar inte sitta inne och filma. Så det är därför. Men jag tänkte helt enkelt ta och visa vad jag fick med mig hem från Kalmar. Bland annat lite från second hand och så. Superkul. Så jag tänker att vi kan ju börja med de grejerna jag hittade på second hand. Det fanns två stycken olika Lindra second hands. Och där hittade jag lite grejer. Så först ut så har vi den här lilla väskan som jag verkligen tyckte var supersöt. Det var min kompis Edona som hittade den åt mig inne på second handen. Och jag bara, I need it. Och den kostade 55 kronor. Ser ut så här vit. Jag tror den är från Åhléns originellt. Eller vad säger man? Originellt. Men det ser ut att vara en liten vintage logga. Men den är fast supersöt. Med en liten rosett så. Cute. Sen kom den en buss där. Sen så hittade jag ett par supersöta såna här kylklackar. Alltså kolla på de här. Jag tyckte verkligen att de här skrek Y2K. Which I love. Så här har vi dem i en grön färg. Så fina med bling. De är alltså så snygga. Från ett märke som heter Charshra. Charshra. Ja, jag vet inte. Men de kostade 50 kronor. Så fina. I love it. Sen det sista jag hittade den gången var den här kjolen som är i ett sånt här trikåmaterial, lite så här tenniskjol vibe. Gul snörning. Den kostade 40 kronor från ett märke som heter Marwin. Jättesöt. Så att det var de första kapen jag gjorde. Vad ska vi ta sen? Ska vi köra second handet på en gång då? För att jag var ju då inne på Lindra en till gång. För det fanns en annan Lindra second hand. Och där ska vi se. Så hittade jag först ett linne. Som originellt, vad säger man? Det kommer från Lindex. Och det är ett sånt här supergulligt med såna här spetsdetaljer och... Ja, jättefint. Det kostade 40 kronor även det. Sen, Alfons, vad gör du? Sen så hittade jag den här kjolen. Som är en typ av, alltså den är gjord av linne. Nu ska vi se. Ja, linne och bomull. Som är en sån här längre kjol. Lite så här... Alltså om man tänker typ sån här cargo kjolar. Jättesvårt att visa, så har den en slitt lite på baksidan. Och så ser den ut så här lite snöre här. Och jag tänker ju att den här kan vara supersöt och ha som låg midjad. För att det är ju väldigt trendigt med dels linnetyg. Men också långa kjolar. Så att den här var ju verkligen ett kap. Och jag har tänkt på en sån här typ av så här cargo feeling kjol ett tag. Och den kostade 60 kronor. Så det var supervärt var det. Och sen så hittade jag ett till par kylklackar. Vilket var superkul för att jag är ute efter
såna typ av skor just nu. När jag är på second hands så håller jag utkik efter det, liksom Y2K feeling. Hjälp, vi har tjatat om det hela tiden, men jag kan ju inte låta bli. Ja, det är i alla fall de här. Och jag har alltså genom alla år haft jättesvårt för såna här med det här, vad det nu heter. Men de här tyckte jag faktiskt var supersöta. De är en turkos färg och så har det blommor här och sådär. Ja, så söta och somriga. De kostade 50 kronor. Så nu har jag bra, gulliga skor. Jag ska ju utomlands snart till Kreta. Så att de här kommer jag åka med, såklart. Och det var det jag hittade på second hand. Sen så var jag inne på H&M Home, för det har vi inte här. Och jag har varit ute efter en smyckeshållare jättelänge. Aj, hjälp. Länge nu. Och ha i badrummet och hänga upp mina liksom halsband jag använder mycket nu. För att de bara ligger i en klump på ett fat. Och det funkar inte riktigt. Jag vill att de ska hänga så jag ser dem liksom. Och då hittade jag den här bara stiligen enkel. Den kostade, nu ska vi se, ja, 149 kronor. Så den är jag jättenöjd över, för nu äntligen kan jag organisera det lilla kaoset som är i mitt badrum. Sen så var jag inne på en butik då som vi inte har här. Sorgligt nog, älskar att gå runt där och kika. Och det är ju Normal. Och där hittade jag jättemycket roliga grejer. Mycket så här minisize produkter, vilket är skitbra, för det har jag varit ute efter nu i och med att jag ska åka utomlands. Och då är det riktigt schysst att ha liksom så här små produkter. Då ska vi se här. Först och främst glass, isglass. Jag vet inte riktigt vad de här kostar. Det är kanske 15 kronor tror jag, paketet. Och det är såna här som man lägger in i frysen då, helt enkelt. Så fryser de i olika fruktsmaker. Sen så köpte jag den här fast tanning oil med beta-karoten. För att min kompis Nilma snackade om denna. Så den köpte jag. Sen lite miniprodukter. Vi har Batiste torrschampo i ett miniformat. Detta är i doften cherry. Asbra. Jag är så taggad på att åka utomlands nu. Vi gör det den 7 juli. Och jag ska ju vlogga. Ska jag försöka med att göra. Måste bara klura ut lite hur jag ska göra med att redigera. Jag ska kolla med Carl, för han har ju en laptop jag kan ta med. Skitsamma, det behöver vi inte diskutera nu. Men sen så har vi en liten deo. Alltså kolla vad söt. Ja, perfekt. Alltså det här. Asbra. Detta är... sminkborttagning i en miniformat. Jag använder alltid den här, för att Garnier är ju numera cruelty free, vilket de inte var innan. Så att den, jättebra att ha. Alltså kolla vad gulligt med massa små produkter. Ja, jag orkar inte. Jo, och sen den här också, som är ett micellär water. Och den här är från Ivy Aya, veganskt, made in Denmark, Danmark, ja, den ser ut så här i alla fall. Jag köpte en curl cream från det här märket när jag var på Normal någon gång, och nu köpte jag schampot, det här, curl schampo, för jag har ju lockigt hår, bara att jag aldrig framhäver det. Sen ska vi se här, så köpte jag också detta från The Scalpinist, som är här, ett hair growth shampoo, veganskt, superspännande, stronger, longer and thicker hair. Och sen också från det märket så är ett hair growth serum som man då applicerar i hårbotten. Så här ser det ut. Sen så var vi inne på Eko, som är en jätterandom butik bara, med massa grejs. Och då köpte jag det här från Revolution. Det är ett scalp serum. Fast det här har man över natten. Och så sköljer man ut det sen, alltså man duschar av, vad säger man, duschar håret på morgonen. Så att det ska man inte bara låta ligga i så som det här.
Och detta är ett tea tree oil, betaine, pantenol. Ja, veganskt och cruelty-free. Ett hårserum helt enkelt. Superspännande. Nu ska vi se, sen på glitter så köpte jag ett sånt här hårband. Super cute. Brunt. Kostade 40 kronor. Också på glitter så köpte jag några smycken. Jag använde väldigt mycket silver just nu. Det går lite perioder. Och då köpte jag, dels har jag varit ute efter alltså så här ringar som är väldigt så små och cute. Och då hittade jag det här packet med två ringar. Som ser ut så här, alltså supersöta. Så kan man ha dem på typ pekfingrarna. Och de här är äkta silver, så att de kommer ju inte förstöras i färgen. Och sen så köpte jag också, för jag har ju börjat ta fler hål i öronen. Jag vill ta ännu fler. Och vi har ju inte glitter här längre, för att de konkade i corona. Så att jag har ju velat gå in på glitter fett länge nu och köpa äkta silverörhängen i såna här kreoler. Och nu äntligen har jag. Så först ut har vi det här paret som har ett litet alltså så här hänge. Om man vrider så är det lite bling och sen så är det en liten sten. Äkta silver kostar 249 kronor. Sen så är det de här som är alltså egentligen likadana, bara att de inte har hänget. Och det är då de här, och de kostar 199 kronor. För att jag har ju två hål, så att ofta nu så har jag bara en basic här. Men grejen att den är inte i äkta silver, så att den är rätt ful nu i färgen. Så att då kan jag ha liksom exempelvis det här med hänget här på denna. Sen så de här kan jag nu byta egentligen. Så att då kommer jag någon gång sätta i den här där. Och sen så jag ska byta också den här uppe och sätta i en ring. Jag tänkte, jag tror jag har en kreol från glitter sen innan. Tung. Ja, i alla fall. Glitter. Örhängen. As nice. Så att det var det jag handlade i Kalmar. Och det var supermysigt att komma iväg lite granna. Vi alla där behövde en liten trip. Så här feel good trip. För välmåendet. Så det var jätteskönt. Det var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Och en fortsatt trevlig sommar. Vi hörs ju mest på Instagram. Men hejdå!